Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till den här lilla kommentaren här med mig, Hasselnut. Spelet jag spelar är inget mindre än Mountain Blade with Fire and Sword, som finns att köpa på, ja, på Steam. Jag väljer såklart det svenska armén här. Anledningen till det är väl ganska självklart. Vi ska helt enkelt, det här modet vi spelar heter Siege, och det går ut så på att vi ska försvara den här lilla borgen vi har här mot de onda polackerna i det här läget. Vi får se här, jag hoppar ner här lite. Kör lite akrobatik. Och undrar var polackerna har tagit vägen. De är ju väldigt arga på oss här eftersom de får inga snickarjobb. Och då attackerar de oss. Så det är bara fram med bössan och försvara vårt fosterland här. Det här spelet är väldigt hektiskt och det går väldigt snabbt. Precis som de andra Mountain Blade. Det här är senaste och skillnaden på de här, det här spelet och de andra Mountain Blade är att det här spelet har faktiskt pistoler. Dock är gevären och pistolerna väldigt svåra att sikta med. Du behöver rätt mycket tur om du ska faktiskt pricka någon överhuvudtaget. Så snabbt går det och ja, vi får se. Gameplayn är inte den bästa och jag är inte absolut inte särskilt bäst på det här spelet heller, men ja, det är väl kanske någonting annat än vad ni brukar se. Jag spelar också andra spel som Call of Duty och så. Det var faktiskt, jag är förresten 20 år och ja, min spelkarriär började faktiskt med ett Call of Duty-spel. Det var COD 4 och det spelade jag på PS3 ja, 2007 tror jag det var. Jag höll på med det ett år där och spelade med ett väldigt trevligt gäng som hette TMIH. Och ja, vi var väl en klan mer eller mindre. Men TMIH, det stod för tummen mitt i handen. Jag tror till och med grabbarna fortfarande spelar. Jag var med där med till exempel Jürges faktiskt, som medverkade med sin trevliga röst. Och sen dess så har jag faktiskt lämnat mer eller mindre Call of Duty-spelen. Jag spelade visserligen MV2 och Black Ops har jag, och faktiskt MV3, men ja, det är inte som det var förr tycker jag. Jag har helt enkelt tröttnat lite. Idag spelar jag mer skräckspel och andra FPS faktiskt. Även mycket strategispel. Jag började helt enkelt med såna här commentaries för att jag har helt enkelt svårt att hålla käften. Det är den mörka sanningen. Så jag bara kör på och snackar lite och så. Det kan bli lite huller om buller kan man tycka, men ja, vi får se om ni hänger med. Och det är liksom inget all in, säger man. Där dog jag. Som ni märker så har jag klippt lite i videon här och det beror på att ni inte vill se när jag ligger död på marken. Respawn-tiden är ju som sagt 30 sekunder på det här spelet och det är ju, ja, ganska långt. Här ser ni min gubbe ser ut förresten. Han heter Pa och ja, det är en riktig krigare det. Han ger inte upp. Så tänker jag visa här, ser ni lite hur kartan ser ut så här. Det är liksom, ja, det är som ett, om ni känner till Total War-spelen, som är sånt här strategispel där du kontrollerar stora arméer. Man skulle förklara Mountain Blade lite så, fast att du kontrollerar, ja, varje enskild soldat och att du är en soldat själv i mängden liksom. Där prickar jag en där som ni såg. Och det är ganska kul, men du kan ju inte göra någonting själv. I Call of Duty kan du ju pricka ner hela laget själv, men det kan du ju knappast här. Det är mycket samarbete, positionering och ja, vår bästa lag vinner liksom. Jag har inte spelat det jättemycket. Jag köpte det på rea för något halvår sedan. Jag har spelat mycket när det kom ut då, men sen dess har jag faktiskt inte känt mig så manad till det. På min YouTube-kanal kommer ni i alla fall hitta mycket blandat. Jag har inte direkt något sånt spel jag alltid kan säga att det kommer ni hitta där. Jag spelar lite vad jag känner för och det är väldigt blandat. Såklart spelar jag lite också vad jag tror vad ni vill se liksom. Jag kommer ju inte sitta och spela något schack på liksom så här från browser liksom. Det kommer vara, ja, ganska olika saker, men jag tror det är något kul att titta på liksom. Ska jag klicka? Det gjorde jag inte.
Som du ser här så kampar jag lite bakom här och ser om jag kan pricka någon. Springer framåt här, nu kör vi. För Sverige. I tiden. Prickar vi honom? Nej, fan inte. Jävla skit. De här hästarna är farliga alltså. Som du ser här så tar det ganska lång tid att ladda om också på de här vapnen på den här tiden. Jag vet inte exakt. Jag tror det är 1600-talet det här spelet utspelar. 1600-talet. Det här spelet utspelar sig och det tog ganska lång tid för den tiden att ja, ladda om bössan och så. Så jag kan döda hästen. Kan jag inte. Skit. McDonalds nästa liksom. Nej, nu blir jag sur. Nu vill jag döda någon jävel här. Ska vi se. Var har vi någon? Där fick jag faktiskt en. Fan vad fint. Det går liksom, om man försöker någon gång så går det. Man kan inte tro att man ska träffa första skottet direkt. Men så finns det också en annan del av det här spelet där man kan dra upp sin sabel. Det kommer jag göra lite senare. Då man kan fäkta sig lite också. Det är ganska coolt. En cool del i spelet. Men den klassen jag spelar heter Marksman och... snyggt. Och den är ju liksom fokuserad på att skjuta helt enkelt. Kan jag ta hästen? Det kan jag inte. Det är synd. Det spelet jag spelar mest just nu, det är inget mindre än DayZ. Ni kanske har hört talas om det. Det är ett Arma 2-mod som har blivit väldigt populärt på senaste tiden. Ett survival zombie-spel helt enkelt. Jag håller faktiskt på med en serie nu som ni kan se på min kanal om ni är intresserade av det. 99% kommer vara på svenska, men så det är enkelt att hänga med liksom. Som ni ser så är ju min, som sagt, min kanal väldigt ny här på YouTube. Och ja, jag såg helt enkelt på Jyrgas kanal där att han höll på med en sån där tittarhelg där han bjuder in lite mindre YouTubers, antar jag, som vad vill vara med och tävla om shoutout. Och självklart ska jag vara med. Varför skulle jag inte? Jag har ju inte räckt någonting att förlora på det. Så jag tyckte, ja, jag kör på helt enkelt. Det är klart man hoppas att man ska vinna, men det här med YouTube, det är för mig bara en rolig grej liksom. Så himla, det är inte liksom blodigt allvar för mig, det här med YouTube. Men får man vara med där på Jyrgas kanal så är jag såklart tacksam för det. Oj, vilket skott av hasselnutt. Fast tyvärr så var det bara hästen, säger jag. Så det blir McDonalds för honom. Det kan också ner. Sitt ner, säger vi. Nu när den här filmen eller gameplay börjar dra sig mot slut så tänkte vi att jag skulle avsluta med något riktigt heroiskt här. Heroiskt. Så jag drar min sabel och så går vi på fullt motangrepp här. Så vi kan stäba den jäveln här. Fast det verkar som jag går ner istället, så det blir ju inte så mycket med det. Men han gick ner ändå, för min broder Sven tog ner honom. Så jag tror faktiskt att vi avslutar med det. Bara så att ni tyckte det var intressant att lyssna lite så här, även fast jag är väldigt dålig på att prata om mig själv. Så spana in min kanal, och är det någonting ni gillar så får ni gärna kommentera det. Och är det någonting ni ogillar så berätta för mig vad jag kan göra bättre. Ha det bra grabbar, vi ses.